Coltivare la terra e coltivare la vite è alla base della produzione dei nostri vini. Coltivare e cultura hanno la stessa radice ed effettivamente sono entrambi espressioni di un sapere millenario che si trasmette di generazione in generazione. Ben lungi da andare a paragonare il vino come fosse un'opera d'arte, ma sicuramente qualcosa in comune hanno, la capacità di generare emozioni. Il progetto Costa Sera Contemporary Art prevede che un artista di fama internazionale, ma originario di un paese che ha una felice storia con Masi e con i suoi vini, realizzi un'opera ispirata appunto al vino iconico di Masi, l'Amarone Costa Sera, e alla sua caratteristica etichetta. Quest'anno l'artista selezionato è Ernst Billgren, un artista svedese conosciuto in tutto il mondo per la sua opera pittorica, di design, musica e anche cinema. Jag tycker det är bra att man kopplar ihop vin och konst, för de har ju med varandra att göra på något sätt, och att Masi startar det här, och då känner jag också ett visst ansvar för att, eftersom det här är starten, att det ska bli så bra som möjligt så att det redan från början sätter en viss nivå på projektet. Jag är inspirerad av alla århundraden. Det finns ju någonting bra och någonting dåligt i alla århundraden. Och även i måleriet så finns den här nästan skirheten som är nästan larvig på något sätt. Jag tror också att det finns en tradition av kopplingen mellan vin och konst och hur man i olika städer har tillverkat olika saker, har tagit åt sig konst och också gjort det möjligt för fler att få se konst genom att det inte bara är originalet utan det även trycks i kanske etiketter eller på trycksaker och sånt där, och det sprider kultur på det sättet. Det intressanta är att det började då som 1700-tal och sen är vi framme då i 2000-talet, och att nu är det ju tillåtet att plocka in historiska fragment, så att det finns mycket 1700-tal i mitt måleri också, så på något sätt så är cirkeln sluten, vilket passar väldigt bra eftersom etiketten också är en cirkel. Det blir ju lite som jag tänkte. Jag hade ju vissa grundidéer när jag började projektet. När jag tänker på vin så tänker jag på historia, på kultur som möter natur. Men när vinet kommer från början på naturen, de här frukterna eller druvorna eller som sitter, att det är väldigt växtlighet som kommer fram, och naturen med djuren och så här. Men det är också staden, hur den kulturen har växt fram med människor som har tagit hand om naturen och försökt att tämja den eller kultivera den på något sätt. Och ur det har ju vinet uppstått på något sätt.